Hej, jag heter Cecilia von Heine och jag är museichef för Kungliga Myntkabinettet, Sveriges ekonomiska museum. Och jag ska berätta om någonting för er som är väldigt spännande, ett väldigt spännande fynd. Och då är det så här att 1990 så gjordes det en spännande upptäckt i staden Sigtuna. Och det var så här att det var en arkeologisk utgrävning som bedrevs på en tomt som låg alldeles intill en plats där den gamla kungsgården hade legat. Och på den här platsen så hittade man grunder efter några hus. Och så här såg det ut. Vi kan se att det är stenrader efter de gamla murarna. Och inne i det här huset så hittade man olika saker och rester från hantverk på olika sätt och vis. Och det fanns bland annat så kunde man se att man hade vävt i huset och man hade också bedrivit guldsmid och så vidare. Och man har också gjort en modell av det här huset och så här kan det då ha sett ut för omkring år 1000 då. Och den här modellen den finns på Sigtuna museum. Men det som är väldigt speciellt med det här huset, det är ett föremål som finns här. Och det kanske inte ser mycket ut för världen, det är gjort av bly, det är lite kantigt sådär. Om man tittar efter riktigt noga så kan man se att det är bokstäver och lite delar av cirklar och så. Men det här är väldigt spännande det här föremålet. Därför det här är nämligen ett bevis för att det i det här huset som man grävde ut så var det var inget vilket det var inte vilket hus som helst utan det var ett mynthus. Och det är det huset som man präglar de allra första mynten i Sverige som vi känner till då i Sigtuna. Och att det här är gjort i bly, det är för att man använde alltså bly eller blystycken i samband med att man tillverkade mynt. Och det här var en teknik som man hade under flera hundra år. Man hade två stycken stampar, en överstamp och en understamp. Och sedan så hade man mellan de här två stamparna så placerade man en litet metallstycke av silver, ett litet runt metallstycke. Och så slog man till den här överstampen med en hammare och då fick det här metallstycket eller silverstycket i mitten, det fick då en prägling och så blev det ett mynt. Och på den här tiden, alltså under vikingatiden, då var alla mynt gjorda av silver. Men ibland så använder man också bly när man hanterar de här stamparna. För det var så att de som graverade stamparna, alltså som gjorde motivet och skrev in texterna i stamparna, de använde bly för att prova stamparna på. Därför bly är så mjukt, det är en så mjuk metall. Och om man då stoppar in det mellan stamparna och slår till så får man ett väldigt bra avslag. Så kan man se om man är på rätt väg eller om man behöver justera någonting eller så. Så det här blystycket det visar att någonstans i början av 1000-talet så har det varit en myntmästare i Sigtuna som har provat sin stamp. Och vad det gäller då alltså den här myntningen i Sigtuna så påbörjades den omkring år 995 under en kung som heter Olof Skötkonung. Och myntningen den pågick fram till ungefär 1030-1035 innan den upphörde. Så det höll på ungefär 30-40 år. Då. Och det är ju alltså under vår vikingatid. Och här kan man då se hur de här mynten ser ut. Det här är då åtsidan på det här myntet. Och på de här mynten från Sigtuna så kan man då i regel läsa då Olof Rex. Och så Situ till exempel, alltså Olof kung i Sigtuna. Och så står det på de många av mynten som kommer ifrån Sigtuna. Inte alla, för alla är inte riktigt läsbara, men en hel del av dem då. Och de här mynten de är väldigt lika de engelska mynten från samma period. För att det var så att i England så hade man otroligt fina och högkvalitativa mynt vid den här tiden. Så man tog också in engelsk expertis för att dra igång den här första myntningen i Sigtuna. Och det kan man se bland annat av dels då att motivet är i stort sett identiskt då med de engelska mynten vid samma tid. Men också att de engelska myntmästarnas namn står på mynten. Så samma namn som till exempel förekommer i London finns också då
på de här mynten från Sigtuna då. Och det är svårt att veta exakt hur många mynt som det har tillverkats i Sigtuna, men en uppskattning är att det kan ha rört sig om omkring 2 miljoner. Men det är inte alls så många som vi känner till idag, utan det är bara en bråkdel av det då. Men under vikingatiden så var det inte alls då bara mynt från Sigtuna och från Sverige som användes här, utan det var mynt från flera olika länder. Och här finns då 3 stycken mynt som kommer från de mest vanligaste representerade länderna. Och det är då engelska mynt är vanliga. Här har vi ett mynt från Exeter som kommer från slutet av 900-talet. En så kallad kruxtyp. Här sen är ett tyskt mynt och som är präglat i Köln också i slutet av 900-talet. Och här ser ni ett mynt, ett islamiskt mynt med islamisk text. Då. Från omkring 800 till någonstans 970 så importeras väldiga mängder med islamiska mynt till Sverige. Eller det som är idag är Sverige. Så att någonstans omkring 85 000 islamiska mynt har hittats i svenska fynd. Och sammantaget så har man från vikingatiden hittat ungefär 260 000 mynt i fynden. Så det är en ganska rejäl summa.